Innan ni ser detta prank så vill jag bara be om ursäkt då det var lite för grovt. Jag trodde faktiskt att Jocke skulle gå med lite på det och tycka att det var lite roligt, men det tyckte han faktiskt inte. Han blev istället jätteledsen. Så jag ber om ursäkt till alla ifall ni tycker att det gick lite för långt. Vad gör du? Vill du inte ha mig, Frippa? Har du rakat av håret på riktigt? Ja. Ditt jävla CP-mongo! Du, syns det något så ligger du så jävla risigt till, kan vara. Men du vill ju ha mig, Frilla. Du känner inte att det går överstyr nu? Nej. Att jag förstör när du sminkar dig, när du ska fota dig, det är samma sak som att raka av mitt hår. Ja, men... Jag färgade håret idag. Tror du jag färgade håret för skojs skull, eller? Men jag kände att du kanske ville ha en ny fippa. Jag kände att det var liksom en tjänst jag gjorde. Du står inte och spelar jävla dum, alltså. Jävla RKCP, jävla mongo jävel. Var det inte fint? Jag kan inte ens säga ord för förbannade. Skratta för helvete inte! Kan jag bara få filma? Nej! Vad skulle du säga helt ärligt om jag rakade av ditt hår? Jag skulle bli jättearg. Du har inte snackat med mig ens då? Vad fan har du för jävla rätt att raka mitt jävla hår? Men det blir ju jättefint! Du är ju en CP-skada alltså. Men baby. Alltså, känner du pranksen med såpa, yoghurt och när jag lurar med pubisår eller när du väckte mig eller med ditt smink? Går det jämföra när man rakar av någons jävla hår? Men det där växer ut snart. Växer ut? Jag måste raka av hela jävla håret för jag stubbar fram. Får jag säga? Nej. Men ge mig den där. Du får inte röra mig med den. Nej, jag ska raka av mitt jävla hår. Och fan, vad är jag för jävla val? Jävla mongo alltså. Ja, det där är starkt av det i alla fall. Ja, vad har jag för val? Får se. Men håll käften bara. Jag kanske skrattar åt det här om några dagar, men inte nu. Eller om jag... Nej, men fy... Jag är förbannad på riktigt. Men det ser så jävla sjukt ut, jag gärna. Alltså, fy fan. Du kommer se ashård ut nu. Tack, nu ser jag som Dumbos jävla äckliga kusin också. Hur fan ser han den? Ja, den där jävla elefanten med så här jävla stora öron. Skitsnyggt. Ser ut som en ful jävla Michael Scofield i Prison Break, eller vad fan det heter. Det är jättesnyggt att jag har färgat håret också så det ligger i botten, så jag har någon jävla hjälm på mig. Varför färgar du då? För att jag ville färga håret svart. Jag färgar inte håret svart för att du ska raka bort det. Men jag kände kanske att du inte passade riktigt så mycket i svart. Det är fan inte ens kul. Ser du fan jag ser ut eller? Men jag tycker du är fin. Ser ut som en jävla slaktad jävla råtta i ansiktet. Åh. Den här gången gick du över gränsen alltså. Jag tycker du blir jättefin, baby. Du kan ju börja leta peruk på nätet. Ska du ha peruk? Nej, du kommer behöva använda den när jag klippte av den jävla hårstråken. Förlåt, baby. Nej, det är inte kul alltså ens. Men det växer ju ut. Hade jag gjort det här på dig hade du aldrig snackat med mig. Men jag har lite längre hår än vad då? Ja, det är alltid det där att tjejhår är mer värt än vad killhår eller vadå? Så är det faktiskt. Nej, det är det inte. Det växer ut. Det tar 2-3 månader innan det växer ut. Nej, jag vill inte se ut så här. Ser du så jävla Dumbo? Ska jag flyga till månen också? Baby, jag tycker du är jättefin. Baby, du kommer skratta åt det här imorgon. Eller i övermorgon kanske. Nej, det kommer jag inte. Jo, det kommer du. Nej, det kommer jag inte. Men vem är jag nu då? Antingen är du jag eller så är du Hitler. Samma sak. Precis.
Du kan ju göra en peruk av ditt gamla hår. Men håll käften på riktigt! Vad ska du nu? Ja, jag vet inte. Nej. Ja, du kan stänga av nu. Ska du säga hej bara? Nej. Inte? Nej. Okej. Okay.